kommer in på upploppet så är det nummer 5 Daydream Rapida som leder. 5 Daydream Rapida, han tittar sig i axlar. Hans Kreba ser att 3 Seifenstein dyker upp mitt i banan och provar att rycka ifrån lucka för 4 Jago Zone. Kommer här den sista biten. 5 Daydream Rapida invändigt. Hans Krebas inleder V64 på Kalmartravet och efter att ha varit optimist inför tävlingarna så räddar han ut det hela vägen, Mattias, och fanns det kraftig kvar också. Hur skön var den här segern, Hans? Ja, mycket skönt. Ja, mycket värt. Han har varit mycket bra form och jag älskar den här hästen. Han är så speciell och bra samtidigt. Så, det värmer väldigt mycket. Vad gör hästen speciell, Hans? Nej, han är lite bokstav. Han är ju lite allt möjligt, men han är ju så ärlig hästen. Så, vi har haft honom som 1-åring och väldigt speciell att köra in och han har varit min första hästen som tog min första tränarsteg på V75, det var han och han betyder väldigt mycket. Var resolut du körde in i första sväng? Vad sa du? Och resolut du körde in i första sväng mot Lövgrens häst? Han var ju fin och hoppas att Lövgren skulle släppa, det gjorde han. Och sen var jag ju starkast utvändigt och speedy häst invändigt bakom mig. Så, och hur gick tankarna i sista sväng? Jag ville ju inte... Det vill han hem. Vi avbryter där. Det var ju här. Här hade han problem i förloppet också. Att han... Men det blev Daydream Rapida nummer 5 och Hans Kreba som inledde V64 härifrån Kalmar. Två. Kör! Gott och gott i V64-ans inledning. 1 Elliot Koger invändigt. Jagar ledningen. Det gör nummer 4 Jago Zone. 5 Daydream Rapida. Nummer 4 Jago Zone till ledningen. Följd av nummer 5 Daydream Rapida som trycker till där utvändigt. Har ett övertag här på 4 Jago Zone. Sedan följer 1 Elliot Koger. 2 Lil Axel. Men det är nummer 5 Daydream Rapida som leder. 5 Daydream Rapida stryper då tempot där fram i täten. Följd av nummer 4 Jago Zone, Elliot Koger, 2 Lil Axel. Sedan följer nummer 3 Seifenstein, luckan ner till 7 Hammering. Vi har börjat 500 meter på en 14 blankt. Kommer där 1500 meter ifrån mållinjen. Hans Krebas leder bakom nummer 5 Daydream Rapida. Följd av 4 Jago Zone, 1 Elliot Koger, alla hästar på en linje här nu. Sedan följer 2 Lil Axel, 3 Seifenstein, 7 Jan Hammering. Inga rörelse än så länge när nummer 7 Jan Hammering ser ut att söka sig ut lite här i andra spår från sista position. När vi har passering 1000 meter alldeles strax. Det handlar alltså om V64-ans inledning. Ledning för nummer 5 Daydream Rapida som börjar sitt varv på en 15,7. Tar plats först i andra spår då. Jag är inför slutrundan. Gör 1 Elliot Koger följt av nummer 2 Lil Axel. I rygg på ledaren 4 Jago Zone. Ska luta här strax på den sista bortre långsidan. 5 Daydream Rapida med sällskapet av 1 Elliot Koger här nu på utsidan. Där bakom 2 Lil Axel, 7 Jan Hammering. Pigg i rygg på ledaren 4 Jago Zone följt av 3 Seifenstein. Ska in här med dryga 600 meter kvar till mållinjen strax, slutsvängen och upploppet kvar för ledande 5 Daydream Rapida. Som kommer då här in i slutsvängen följda bakom utav 4 Jago Zone. Sedan följer 1 Elliot Koger, attacken kommer från 2 Lil Axel via tredje här, bättre fatar och tryck på tillställningen här inför upploppet så leder nummer 5 Daydream Rapida. 5 Daydream Rapida, Lil Axel prova. Seifenstein är ute ett spår här inför upploppet. Fast i rygg på ledaren 4 Jago Zone. Kommer in på upploppet så är det nummer 5 Daydream Rapida som leder. 5 Daydream Rapida, han tittar sig i axlar. Hans Kreba ser att 3 Seifenstein dyker upp mitt i banan och provar att rycka ifrån lucka för 4 Jago Zone. Kommer här den sista biten. 5 Daydream Rapida invändigt.